här kommer ni prata om hela helgen, skulle jag tro. Fungerar FN idag? Det här är den politiska högern i USA:s bild av FN. Ganska ofta den svenska högerns bild också. Det vill säga, de tycker att många av länderna som finns representerade i FNs generalförsamling är clowner eller rena diktatorer och diktaturer. Och så är det ju. Det här fina med att varje land och en röst har ju också en baksida. Nämligen att alla länder, oavsett hur de agerar gentemot sin egen befolkning eller hur lite demokrati de har, är medlemmar i FN. Och det tar högern ibland till intäkt för att man ska strunta i FN. För att, ja, i och med att de här länderna finns med så ska, tycker de att FN ibland saknar legitimitet att agera. Man kan ha flera aspekter givetvis på om FN fungerar eller inte. Jag tänkte säga att ett bevis på att FN faktiskt fungerar är att man agerade i fallet Libyen nyligen. Att man faktiskt bestämde sig för att fullgöra den princip som man har pratat om under lång tid, som man kallar för responsibility to protect. Det vill säga att när någon som styr ett land dödar människor rakt av i stora mängder, så kan inte världen runt omkring bara stå och titta på, utan man måste gripa in. Och det bestämde sig för att göra i fallet Libyen. Kommer mer till den här principen senare. Ett annat tecken på att FN fungerar är givetvis allt det bistånd som FN ger. Det borde givetvis vara mer. FN har ju någonting som kallas för millenniemål som vi tillsammans har beslutat om. Och ett av de här sakerna som vi ska göra för att nå millenniemålen, som bland annat går ut på att halvera fattigdomen i världen, är att vi ska ge 0,7% av BNI i bistånd från alla industrialiserade länder i världen. Det är många EU-länder som är långt ifrån det målet idag, och de har varit i 2015 på sig att nå dit. Så det finns mycket kvar att göra givetvis, men arbetet med både millenniemålen och biståndet i övrigt på att rädda ändå miljoner människors liv varje år. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt. Man kan ju å andra sidan då säga att FN inte fungerar, därför att FNs säkerhetsråd är blockerat av vetning om Syrien och Palestina. Det är så att FNs säkerhetsråd fungerar dåligt ofta, därför att USA lägger in sitt veto i alla frågor som berör Israel. Ryssland och Kina lägger in sitt veto allt som oftast när det handlar om bland annat då Syrien. Men ja, Mellanöstern, de andra länderna om man säger. Vilket gör att FN blir handlingsförlamat. Och andra saker som inte fungerar, vi har precis en svält på Afrikas horn där miljoner människor dör, trots att vi har vetat i över ett år att skörden inte fanns. Vi visste redan för ett år sedan att maten inte skulle finnas, och ändå reagerar inte FN, utan det tar ett år innan man upptäcker att nu är det kris och vi måste göra någonting. Alltså framförhållningen är ibland väldigt dålig och planeringen väldigt dålig. Och klimatfrågan, som ju är en enormt viktig global fråga, sköts av FN i FNs regi. Men vi har inte ett globalt avtal efter 2012. Det globala avtal som vi har idag, Kyotoprotokollet, den löptiden för de bindande åtagandena löpte ut 2012. Och i det arbetet så finns ju stora länder inte med, däribland USA. Så att man kan vara besviken på mycket, samtidigt så förs det ändå klimatdiskussion i FN. Så att jag vet inte, när jag gjorde den här så kändes det som, är glaset halvfullt eller halvtomt, nästan på varje punkt. Men jag tycker väl att det finns saker som fungerar och saker som definitivt inte fungerar. Det här är väl lite det jag pratat om också innan. Det här tror jag är förra Kofi Annan som står här och säger atomtabits unbalance, och så sitter det gamla säkerhetsrådet här. Och hela säkerhetsrådet går under i princip för att man inte har anpassat sig till hur världen ser ut idag. Europaparlamentet är ganska otillfredsställd med den här diskussionen, och det är ju våra parti också. Och tycker egentligen så borde ju säkerhetsrådet präglas av hur världen ser ut idag.
Och idealt sett så skulle det kanske innebära att Brasilien, Sydafrika och Indien fanns med i FNs säkerhetsråd. För de skulle kunna representera delar som inte alls finns med i säkerhetsrådet idag. Eller för den delen regionala organisationer. Europaparlamentet tycker att EU borde ha en roll att sitta med och representera hela Europa i FNs säkerhetsråd istället för två medlemsländer som sitter där idag. Men för att FNs säkerhetsråd ska fungera så måste vi också bort från den här vetokulturen där varje land liksom ser till sitt intresse när man tar ställning till frågor. Och det är ju ganska öppet så att man tar liksom bara hänsyn till hur man själv ska påverkas eller hur ens intressesfär påverkas. Och vi måste komma dit här att man faktiskt pratar om själva situationen och argumentera om själva situationen som ska lösas och inte vem som ska få öka sina intressen i Afrika och inte. Organisationen måste bli mer effektiv. Det finns ju jättemycket diskussioner om FNs effektivitet och så vidare. En hel del av det är berättigat. Det kan fungera mycket bättre. En del av det sa jag ju nyss. Om man har en FN-organisation som vet ett år innan att det kommer bli svält och sen har man en annan organisation som ska förhindra att det blir svält och så börjar inte den jobba för den går efter. Då har man ju lite problem. Finanserna måste också stärkas. USA betalar väl idag sin medlemsavgift och hur långt följde år så gjorde man inte det. Men det finns också ett mycket större behov av finansiering av FN för att vi ska kunna jobba effektivt. Ja. Vad är Europas roll i allt detta? De enskilda medlemsländerna i FN, i EU är ju medlemmar i FN, givetvis. Och det betyder att vi är bundna av folkrätten och besluten i FNs säkerhetsråd. Och EU ser här inte som sin roll att på något sätt liksom konkurrera med FN. Utan det är väldigt, väldigt tydligt i alla våra diskussioner och ställningstaganden att vi ser oss som en, vad ska man säga, precis som en medlemsråd, som en utförare av det som FN bestämmer. Och när vi vill påverka FN så kan vi göra det som enskilda medlemsländer. Men vi kan också göra det som en union. Vi är numera observatörer inom FN, det vill säga ibland, ganska ofta faktiskt, när EU tycker lika om någonting så företräds vi av EU helt enkelt. Och det är också en del av EUs fördrag att vi ska försöka samarbeta i internationella frågor. Och vi har sedan det nya fördraget här i kraft en utrikesminister som heter Catherine Ashton. Hon är socialdemokrat från Storbritannien. Och hon har till sitt förfogande en stor utrikesservice som motsvarar UD kanske i Sverige. Och det där skulle kunna spela en väldigt stor roll. Vi gör det ibland. Ibland så bestämmer sig EU för att vi vill markera om någonting som vi tycker är väldigt viktigt. Och då bestämmer man att man ska vara 28 stycken som går och liksom protesterar mot ett lands agerande i någon fråga. Så beställer man alla tid hos landets utrikesdepartement. Så tog det 28 olika ambassadörer där, dit. 27 medlemsstaters ambassadörer och EUs representant. Och sen så får de avsätta kanske 28 timmar för att diskutera den här frågan. Det här landet som vi protesterar mot. Det blir, det låter lite kanske fånigt, men det blir en väldigt kraftig politisk markering när EU agerar så samfällt. Ta till exempel den här, inte det samma sak, men ta ett annat sånt exempel ändå som visar på hur det kan bli när EU agerar samstämmigt. Det är den här rättegången, ni vet de här journalisterna som sitter inspärrade i Etiopien för att de skulle granska Lundin Oils förehavanden bland annat. När den rättegången startade, då gick alla EUs medlemsländer dit och satte sig på läktaren. Och då är det också kanske halva statsbudgeten som sitter där. För det är de stora biståndsgivarna som sitter på läktaren och tittar på rättegången. Och det är klart att någon påverkan får det ju förhoppningsvis på att det här rättegången ska bli en schysst rättegång. Så att när vi agerar tillsammans som i ett sånt fall så är det väldigt mycket starkare än om Sverige hade suttit där själv.
här på läktaren och nu har vi hjälp av alla medlemsländer. Men med detta allt sagt så är ju utrikespolitiken ändå i grunden nationell, till skillnad från väldigt många andra beslut inom EU. Miljö- och klimatfrågorna är väl det tydligaste exemplet där vi ofta tar beslut och kör över olika medlemsländer. EUs klimatpaket till exempel, där vi har bestämt oss för lovat att vi ska minska vår utsläpp med otillräckliga men ändå 20% 2020. Det var ju flera medlemsländer som inte ville detta, men de tvingades till det därför att andra länder helt enkelt röstade ner dem vid förhandlingsbordet. Men i utrikespolitiken så är det inte så, utan vi ser ju många frågor att EU inte klarar av att samordna sig. Jag tror kanske att det kommer en sån slide här, jag är inte säker. Om det är nästa slide som jag ser kommer. Det kommer till några sådana exempel längre fram när man inte klarar av det. Palestina är ett sådant exempel som vi kan återkomma till. Men EUs påverkan på världen har ju inte bara med utrikespolitik att göra. Ibland så kallar man EUs världens mest framgångsrika papperstiger. Och då menar man egentligen EUs mjuka makt som vi står om här. Hård makt är militär, alltså vapen, alltså reella hot, medan mjuk makt är mer lockelse och förförelse, höll på att säga. Handelsrelationer, attraktiva värderingar och bistånd. Där vi påverkar världen genom att ge bistånd givetvis, genom att vi är en attraktiv handelspart. Andra länder vill absolut handla med EU. Vi är världens största eller näst största ekonomi. Och många vill gå med i EU. Vi har ju sett en utveckling i Europa där alla de forna öststaterna egentligen har velat närma sig eller har redan blivit medlemmar i EU. Och det är klart att det har givit EU en enorm möjlighet att påverka länders utveckling i demokratisk riktning. Men också i alla andra frågor som handlar om hur vi tycker att man ska sköta miljökrav eller konsumentkrav eller sådant. Och det är kanske den absolut största makten EU har. Det ligger i detta, att vara en union som fler vill tillhöra och som fler vill samarbeta med. Därför att det är klart att tänk om inte till exempel Turkiet eller andra länder på Balkan eller för den delen Nordafrika nu, om de inte skulle vilja ha med EU att göra. Det är klart att det skulle försvara vår position att påverka världens utveckling väldigt, väldigt mycket. Nu vill de det, de vill ha ett tätt samarbete med oss och det ger oss också tillfälle att påtala brister i demokrati och annat när vi förhandlar med dem. Så gör vi inte alltid det fullt ut, men vi har i alla fall en viss påverkan där. Ja, det står lite om det som jag redan har pratat om. Men EU strävar efter att vara ett block, första gemensamt FN. Och det positiva är då som jag sagt åskådliggör ett stort genomslag. Och det negativa kan ju vara att om man ska göra en samfälld liksom aktion, då är det ofta den som vill minst som får bestämma hur mycket det egentligen blir. För det är bara så långt som den som vill kortast som man kan tvinga med alla länderna. Och det betyder att de som vill gå längst inte får ut lika mycket som de som vill gå kortast i olika frågor. Oftast överväger det positiva som sagt, men inte alltid som i fråga om Palestina. När EU splittrade som i Irak, Irakkriget har ni berört innan, hörde jag idag till exempel. Då påverkar ju EU ingenting. Där var det ju ett antal EU-länder som tyckte att man skulle bomba Irak och ett antal EU-länder som inte tyckte att man skulle det. Och man lyckades inte liksom föra någon diskussion som EU egentligen, utan det var bara länder som sprang åt ena eller andra hållet. Och då påverkar heller inte EU någonting. Det här handlar om EUs arbete för fred och säkerhet. Som jag sa innan så ser inte EU sig som någon slags motpol till FN, utan tvärtom som en del av FNs arbete. Och därför så är FN och folkrätten utgångspunkten även när det kommer till EUs arbete. Vi har ju ganska ofta den här diskussionen i Europaparlamentet hur vi ska samarbeta med NATO till exempel. Och då finns ett antal NATO-länder som tycker att EU ska ha ett jätte... Men nu ska jag säga rätt här. Det finns ett antal väldigt starka EU
förespråkare som tycker att EU ska samarbeta jättetätt med NATO, och egentligen så skulle EU ha de militära delarna som NATO har idag. Sen finns det en grupp som är medlemmar i NATO men som tycker att NATO ska sköta den uppgiften även fortsättningsvis. De tror inte att EU skulle sköta det effektivt. Och sen finns det en tredje grupp som Sverige tillhör som är alliansfria, som inte tycker att EU alls ska ha någon militär makt. Men det lustiga är att i den här frågan så hamnar vi då oftast på samma ståndpunkt som de som är väldigt starka NATO-förespråkare, för de vill heller inte att EU ska ha någon roll att spela militärt. Och det gör det lite spännande diskussioner, men det är alltså så idag att EU har inte, vi har ju en viss militär samverkan i olika operationer och så, men det är inte så som att vi har en gemensam militärallians som NATO är. Det pratas ibland om det som kallas för solidaritetsklausulen i Lissabonfördraget, och att den skulle vara samma sak som den klausul som finns inom NATO, att man är skyldig att försvara det landet som blir angripet. Jag är inte expert på NATO, men jag har för mig att det är så att om man ska se varje angrepp på den på en annan NATO-medlemskap som att man själv blir attackerad, och därför ska man också tvingas bistå på olika sätt militär. I EU så finns det en klausul som säger att man är skyldig att bistå ett land som hamnar i svårigheter. Men det är alltid upp till varje medlemsland att själv bestämma hur man ska bistå det landet. Det vill säga, man kan absolut välja att inte bistå det landet militärt, utan på något annat sätt, diplomatiskt eller nödhjälp eller vad det kan vara, beroende på vilken situation som finns. Men den här solidaritetsklausulen är kontroversiell för många. För mig är det ganska självklart att det är så att om ett annat EU-land skulle bli angripet, vilket jag har väldigt svårt att se idag, men om de skulle bli det, så kan jag inte riktigt se att vi skulle kunna vara neutrala till det på något sätt. Och säga att det här berör inte oss, vi ställer oss vid sidan av, vi tänker inte ta ställning till att ni blir angripna.